Yes, då var vi live och idag ska vi fortsätta att lira lite Wreckfest. Detta beroende på de kallande spel som jag bara älskar. Jag ska fortsätta lira som sagt. Om ni tycker det är problem med bild eller ljud i streamen så är det bara hojta så fixar vi det. Annars får ni jättegärna berätta om ni har kört här eller tänkt köra det och vad ni tycker och tänker om det. Eller något annat. Ni är hjärtligt välkomna. Men jag tycker vi kör igång direkt. Så vi kör karriär och vi hade kommit till steg 2. Jag tror vi... Jag tror vi köttar det här lite på den faktiskt. Det känns som en bra idé. Det är så jävla varmt, man håller på att dö. Okej, nu är smeten. Det är inte sant. Okej, det tar lite tag innan man kommer in i... crap. Tack. Okej. Hallå. Ja, precis. Så går det. Herregud, vilken dålig sväng. Jag vet inte. Får komma lite. Nu då. Kom igen. Oh crap. Igen, det är tredje gången jag gör en dålig sväng i det här hörnet. Nej. Inte bra. Inte bra. Som sagt, jag vet inte riktigt var man ska ligga. Om det är någon så här mål man har.
Men just som är vänt en position. Positionering man ska uppnå eller något, men jag börjar förstå nu att man får poäng och sen kör man allting som liksom. Man ska helt enkelt nå slutsumman för att komma upp i nästa nivå. Så man kan ju kanske återkomma till den här. Lite senare. Om det skiter sig. Kom igen nu. Krocka honom då. Gör mos honom. Crap. Shit. Det här var inte bra. Jag är ingen bra på att ligga först. Jag blir så jävla nervös. Kom igen, fokus nu. Ja, just det. Shit. Kom igen. Lugnt och fint. Kom igen då. Ett par. Där tar du. Ta det bara lugnt och fint som gasar. Nej. Som sagt, jag är jättedålig på att ligga först. Kom igen. Där ja. Så ska det köras. Så ska det tas. Okej. Jag har i alla fall vunnit ett av dem. Nu är ju frågan. Det var typ den jag kommer ihåg att jag körde igår med. Ja, den här kommer jag med ihåg, tror jag. Nej. Rivstart. Jävlar. Kom igen. Nu skärper dig. Oops, sorry. Shit. Jag körde på ett jävla däck. Okej, jävla nervedraget. Men hallå. Så, jävla idiot. Spöskarna. Okej. Nu har jag lite att jobba i fattar. Där ja. Så ska de göra. Kom igen nu. Jajamän, där tar vi. Nej! Det är lugnt. Inga problem. Men för i helvete, vad är det med dig? Nu börjar vi bli tajt här.
Nej. Kom igen. Gasa. Nu. Gasa nu för allt smör. Kom igen nu snälla. Du tar dem. Ja. Mycket bra. Okej, fokus nu. Oh, shit. Titt på er. Shit. Okej, lugnt. Kom igen. Jajamän. Så ska de tas. Kom igen nu då. Jajamän. Kom igen nu. Snälla, jag ber dig. Nej. Fasiken. Ja, men det var bra uppkörning ändå. Från typ sist till 4. Det är bra. Det är bra musik alltså. Det var bra. Nu får jag vara nöjd med. Nu gäller bara inte krångla till det här. Den här 180 graders svängen, den gillar vi. Kom igen, ta honom nu. Krossa den här lilla nollan. Nej. Tack. Kom igen. Får komma ifatt honom lite nu. För i helvete håller du på mig då? Ja. Ser bra ut. Jajamän. Okej. Som sagt, jag är inte bra på att ligga först. Oh shit. Tack. Okej, nu är det jävligt nära. Så. Men för helvete, skojar du? Vad fan var det där? Nej, jag blir så jävla arg. Jävlar. Ge mig en lucka, ska ta er. Där var luckan. Kassa. Like there no tomorrow. Like it's no tomorrow, menar. Kom igen. Genomsvett. Här var inte så illa. Jag vann också. Oj. Etta, vet du. Bara 290 poäng.
Jag undrar vad jag fick på de andra. Så jäkla dåligt kan det inte varit. Jag kom ju etta två gånger i alla fall. Då kanske man får 100 poäng då. Ja, 100-100 och sen kommer jag väl typ 3 poäng. Okej. Scandinavian Tour. C. D. Okej. Ah, då var det där. Jag vill ha en D. Kan vi inte gå till garaget och köpa en? Nej, det kan vi inte. Nej. Garage. Jag ska köpa en lastbil. Nej. En D ska vi ha. Jag ska trycka också för att det ska märkas. Nej. Jo. Men jag vill ha en D. Nej, jag har ingen D. Då får vi helt enkelt köra den där så bäst, så bra vi kan. Det här är helt sjukt. Man kör med stora jävla lastbilar och man har världens minsta bil. Det är liksom... Ja. Det går inte. Det går inte att köta upp sig mot dem. Kolla här. Stora lastbilar. Sen ser man min bil. Där har vi den. Fråga på det. Men det var inte upp. För helvete. Okej, jag lägger inte sist här bara. Nu har jag chansen. Oh crap. Tack. Gasa, lilla bil. Kom inte uppåt. Kom igen då. Fasiken. Slirar ju så mycket. Oj. Jag körde ju om hur många som helst, då kan jag vara 18 fortfarande. Helt omöjligt. Säger man.
Det var bara att sätta sig upp på hästen. Bra, kan vi inte säga att det gick. Vi kör en till. Varför? Det kommer snart. Här. Nej, man kan inte ändra någonting heller. Skojar du bara, men. Seriöst. Kom igen då. Men han körde. Nu smiter vi mellan här. 18. 17. Nej, 18 för fan. Kom igen nu då. Nej. Nu har jag chansen. Kom igen nu. Jajamän, 14. Stor jävla buss i vägen. Ja, nu var den bilen där. Jaha, jag är kritiskt skadad. Bra att du sa det. Det är nu jag ska åka upp och vinna. Det gick ju jättebra där. Vi kör något annat. Vi kör C. Fyra event. 400 poäng. 100 poäng för varje. För första platsen då, antar jag. Det var ju roligt det där med att man skulle placera sig bland de 12 bästa. Det är ju roligt event. Var har de försvunnit? Det kanske är de som inte upplåst än. Men det är bland de roligaste. Och sen Destruction Derby. Bara kötta. Det är också roligt. Oh. Okej, okay, alla har jättesnygga bilar. Okej, okay, jag glömde byta bil. Det är lugnt. Kolla nu. Det här med minsta bilen kör om alla. Det här med minsta bilen snurrar. Herregud. Johnny bor där framme.
två framför mig. Han ska bli mos. Så sant jag heter Toblito. Men det är lugnt. Ursäkta. Okej. Jag får nog ta och byta bil. Oh, ut i skogen. Oj, vad snyggt. Det går bra nu. Vi kör om den. Vi kör om den med en annan bil, tänkte jag. Back. Men jo, den. Okej, jag ska se. Uh, 34, 40, 47, 32, 59, 28. Okej då. Nu jävlar. Nu har vi rätt bil också. Fega lite. Jag duttar lite på hamnen också. Det får man göra. Oh. Oh crap. Oh. Kom igen för fan, jävlar. Då sa man om det. Bye bye. Sucker. Åh, fick du det till honom? Okej. Då kommer den här. Gas, mycket gas, mycket gas, mycket gas. Ah, fan var den här. Dåligt, mycket dåligt.
stannar det ju. Kom igen. Gäsa på. Och sen sista varvet kommer jag. Sen blir jag på posten. Och sen gasar vi. Och sen gasar vi. Nu vill jag gärna se något med. Det är lugnt. Där ja. Tackar vi för. Lätt som en plätt. Hur svårt ska det vara? In i smeten, som alltid. Ja, femma är bra. Skuttar vi till de där två. Är samma bana. Det var nära. Okej. Det är lugnt. Det är lugnt. Ingen fara. Varför bromsar jag för? Där ja. Kom igen nu. Kom igen. Oh, kom igen. Håll, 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 håll. Han leder för mycket den där alltså. Jag gör något åt det där. Så här kan det inte vara. Ja. Då kör vi. Perfekt. Så ska de göra. Kom igen nu. Jajamän, nu tar vi. Nu har vi. Så
Du skojar med mig. Nej, jag måste närmare. Jag måste mycket närmare. Det här var synd. Det här var riktigt synd. Men det här med att hålla ledningen. Det är ingen lek. Jag har kört förut. Men. Jag måste göra något på 180 svängen här borta nu. Ja, kanske inte så men... Nej, de är för snabba. Är det? Jag kommer lite närmare nu. Ja, vad synd. Var nära. Ja, trea. Vart står den någonstans? Står den någonstans sen jag kom? Nej, jag gör inte. The Hateful Eight. Där. Nu. Det är dags. Det är dags för lite Destruction Derby. Det är det bästa i spelet.
Nej. Jag tycker det var det. Okej, okay, jag ska hamna bland de 12 bästa då. Jag borde tagit in den. Kom igen nu då. Så ska det bara komma i fatt då. Herregud, vad svårt att ha. Men jag kvalificerar mig i alla fall. Jag får bäst. Nästan sist. Det är inte roligt. Fast man ska komma fatta om då. Jag kommer inte ens närmare liksom. Seriöst. Jag låg på linjen, va? Ah. Nu då. Sista kurvan. Ja, jag slår bort den i alla fall. Jag måste ha mer motor för att klara det. Herregud, vilken dålig start.
Ja, lite uppförsbacke kan man ju säga. Satan. Ja, jag behöver mer motor för att kolla här om jag kan fixa mer. Garage. Upgrades. Motor. Jaha, de är låsta. Varför är de låsta? Ja. Jag vet faktiskt inte. Ett märkbart. Det är som inte. Nej, jag är inte klar. Där. 3,8. Okej. Hur gör vi då? Vi försöker helt enkelt igen. Någon gång måste gå. Kom igen. Ax. Inte slira. Kom igen.
inte för jag behöver ha en bra, bättre position, men... Kom igen nu då. Ta dem här nu. Sista kurvan. Nej. Fem är bra. Helt godkänt. Nej. Nej, jag måste åka upp typ etta någonting. Inte ligga ner vid tionde plats. Seriöst. Nej, det var fan det fulaste jag sett. Det var ju bara för sabba också.
Jäklar vilken uppkörning. Okej. Jag har varit kvalificerad i alla fall. Fan, jag följer ju deras jävla linje. Så där kanske. Nej. Tia, jag kommer inte närmare eller? Det är det som är. Nästan det som är det värsta. Om jag liksom inte hade en chans och inte var i närheten, då skulle jag liksom köpa det. Men ja. Tja, alla ni som kommer och tittar där. Det är jag som heter Oblito och jag kör Wreckfest. Typ Destruction Derby som kom på 90-talet, men i nyare modern version. Lite race, lite puckla, lite glädje, lite bensinlukt. Allt man behöver.
Här då, vi ska inte komma förbi. Ja, jag tror inte jag kommer bättre. Faktiskt. Fan vad svårt det var då, fan. Det var inte bra det där. Vi kör lite. Vad ska man ha då? C-klass. Varför kan vi inte dra den här? Nej, man får inte ha den. Nej, det får inte väl ha. Men nej, inte den här jättebra igen menar. Okej, ska vi med. Ska vi köpa lite roliga grejer till den här då? Jag tror vi har allt. Oh, sure. Hallå, jag vill ha lite högre siffror. Där ja. Jäklar, ett monster. Nu vet ni. Nu jäklar. Nu ska ni se. Ska vi se hur man punktar på bil. Okej. Det är också placerade bland 12 bästa. Och nej, det är sådana här som korsar banan. Till alla som tittar nu på streamen, jag är inte så dålig egentligen. Det bara blev så här. Oh crap. Jävla banorna alltså. Jag vet inte, jag är helt ute och vet inte vad jag gör nu faktiskt. Jag gör så här liksom. Nu så.
skojar med mig. Gjort. Vad håller han på med? Okej, nu jävlar ska han dö. Den jävla blåa bilen. Vad hittar han? Måste jag köra in i varenda liten pelare som finns? Ni får jättegärna följa mig här på Twitch. Målet är som sagt att komma upp i 50 följare. Så är jag nära mitt... jag vet inte vad det heter. Samarbetspartnerskap eller någonting. Nej, jävla skit. Åh, jag blir så arg. Ja, sen har jag såklart inte råd heller med någon. Helt fantastiskt. Grattis. B som man har. B. Jag har ingen B. För det där kan inte få åka den, vadå? Konstigt. Okej, vad är konstigaste banan jag har sett?
Okej. Okay. Det var lite udda. Världens konstigaste bana. Där ja. Tack för den. Kom igen. En broms. Kör om. Attans. Vad fan. Seriöst. Nu är det inte vackert. Jag vet inte ens hur många som är kvar. Ja, det är en stolle. Okej. Körde nyss. Okej. Frågan om man ska bara punkta på alla. Ja, vi gör så. Blev inte så. Jag har inte bestämt mig. Andra hållet.
här var det värt. Okej. Det var nog en bra taktik här. Shit. Jävlar vilken smäll. Det tror de har. Okej. Okay. Gick väl inte riktigt in i planen. Nej. Frågan är, okej, jag gör så här att jag satsar på. Jag satsar istället på att komma först. Ny taktik. Jag ligger och avvaktar lite här bak. Nu kommer ju de. Där. Där ja. Bye bye, sucker.
Nej. Men för fan. Jassa. Ja, men skoja med. Kom igen nu, för fan, sen gasa. Rakt ifrån är han då. Ja, men nej! Var fan kom han ifrån då? Ska jag träffa honom för? Vad fan, 7 andra att träffa. Kom igen. Okej, skapet kört. Nej, det ger mig inte. Vad fan fick du luftifrån då? Ja, oh, det var ju synd. Okej, testa en gång till. Den var klurig alltså. Tack för den.
skojar de med mig. Jävla idiot. Ja, och den bilen. Men stanna, ska jag tackla dig. Jag ska fan ha dem. Okej då. Men vi tar den som vanligt. Jag får tacka så jättemycket för att ni tittat. Och glöm inte att följa mig här på Twitch, så blir jag superglad. Och glöm inte heller följa mig på mina sociala medier. Det heter Tobelito. Jag finns på Facebook, Twitter och YouTube. Och glöm inte att kommentera och gilla klippet på YouTube, för det är där alla mina streams hamnar. Så hoppas jag vi ses nästa gång. Ha det bra. Tja.